Ja, det gäller att hålla elden vid liv. Eftersom det är där vi samlas och det är där vi berättar. Och det måste vi komma ihåg. Annars är det ju så att i de flesta fall idag så är det fikarummet eller lunchrummet som är elden. Vi har ju eldförbud på många håll. Men annars som symbol är det ju the campfire, lägerelden. Och det gäller som sagt för alla människor i alla tider, i alla kulturer. Annars då, när man har de här berättelserna, vad ska man ha dem till då? Det här är ju inte någonting man gör bara för att det är roligt eller något nöje eller sånt där. Vilket det i och för sig faktiskt är. Men utan det här är ju någonting som man använder strategiskt för att bli framgångsrik. Amerikanerna brukar säga the best story wins. Och det ligger ju mycket i det. Det kan man utveckla ganska länge. Det kan ju alltså vara likvärdiga produkter som egentligen... Jag kan köpa vilken, den ena eller den andra, och ofta går man på priset. Men ibland så kan faktiskt en berättelse som är inladdad som ett mervärde i en produkt, i en vara eller en tjänst göra att vi väljer den istället. Och det finns mycket forskning på det där. Vi väljer med hjärtat, vi väljer emotionellt. Det finns till och med de som är rent så att säga evangelistiska i sitt förhållande till vissa varumärken. Vissa varumärken har ju kunder som älskar dem så mycket så att de gärna berättar de här berättelserna om vi bara levererar dem. Så att det är att internt bygga och göra en kultur synlig. Vi här på företaget, vi här i organisationen. Vilka är vi? Varför hör vi ihop? Var kommer vi ifrån? Vart befinner vi oss? Och kanske framförallt, vart är vi på väg? Visionerna om framtiden. Det finns litteratur om det också. Storytelling i visionsarbetet. Så tänk på det. Det är alltså inte musealt det här. Visst kan vi ha en grundarberättelse och en skaparberättelse och hur det hela börjar och första uppfinningen. Det är viktigt, men det är inte allt. Utan egentligen, vi som arbetar med det här idag, aktivt och kreativt och strategiskt i organisationer och företag, vi talar framförallt om nuet och framtiden. Vad som är typiskt för just oss. Det innebär att i ledarskapet, en bra chef har en repertoar med berättelser. Och det fina är att den här chefen, när han eller hon berättar de här berättelserna om sin kultur, om sin tribe, om sitt folk, då får han berättelser tillbaks också. Man tar och ger. You get what you give, sa vi på 70-talet. Det är precis det handlar om. Om du berättar så får du berättelser. Och då kan man samla, sortera och använda de här i varumärkesbyggandet. Det här är också ett väldigt bra sätt att rekrytera. Många använder ju berättelser om sin egen verksamhet för att rekrytera vad de hoppas och tycker är bäst. Den bästa personalen så att säga. Och nu, inte minst inom den så kallade offentliga sektorn som står inför enorma generationsväxlingar, så är det ju faktiskt en kamp om medarbetarna. Då gäller det ju att man har lite ordning på sitt berättarkapital. Det kan vara berättelsen som gör att vi får kontakt just med dem som vi tror är bäst för vår framgång. Så vid rekrytering kan användas. Och så i marknadsföring, det var jag inne på, bästa historien. Alltså vad som skiljer den ena produkten från den andra. Det ena glaset eller kullagret eller skon eller vantarna eller byxorna eller tröjan eller vad du vill. Glassen. Då kan storyn göra skillnaden. Det finns många exempel på det i storytelling-litteraturen. Så... Du kan tänka så här att det här finns ju också i föreningen, i bostadsrättsföreningen eller i idrottsföreningen. Det finns i familjen och i släkten. Min mamma till exempel, hon flydde ju från kriget under andra världskriget från Finland och sprang över bron uppe vid Haparanda, Tornio. Och det var tack vare det som hon fick, eller min pappa fick min mamma. Och han sa alltid, jag hade aldrig fått den om inte kriget vore. Och det betyder ju att för mig är det en väldigt viktig berättelse och den berättar jag för mina barn. Att det var kriget som gjorde att deras då farmor, min mamma, kom till Sverige och det var därför han fick henne. Och hon flydde från kriget till en viktig berättelse i vår familj. Alla familjer har berättelser. Men på samma sätt har vi det i den familjen som så att säga arbetsplatsen innebär. Och för många så är faktiskt arbetsplatsen nog så viktig som familjen och släkten i samhörighet. Vi är ju, så att säga, varje vecka 40 timmar av vår vakna tid där. Tänk på det. Och det är klart som sjutton att man vill ha kontakt med det berättarkapital som finns där. Också för sin egen hälsa och sitt eget välmående. Om en liten stund så ska jag ta
ta en länk till i den här storytellingkedjan. Hej så länge. Moderna filmer. True fan of storytelling.